Var du än är just nu så är du varmt välkommen att vara med och fira gudstjänst på söndagen före pingst. Temat den här söndagen är Hjälparen kommer. Det är ett löfte om att vi inte är ensamma. Idag predikar Lars Hjort som har varit vikarierande församlingsherde här i Härlanda under våren. Han avslutar sitt vikariat i och med månadsskiftet och vi vill tacka dig Lars för det du har bidragit med under din tid i församlingen. Vi inleder vår gudstjänst med psalm 162, verserna 1, 3 och 6. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be i dagens bön. Gud som är sanningens ande, låt din nåd vila över oss och led oss djupare in i livet med dig. Vi ber om lyhördhet och frimodighet. I Jesu namn. Amen.
Söndagens gammaltestamentliga läsning är hämtad från Första Kungaboken, det 19 kapitlet. Vid Guds berg i Horeb gick Elia in i en grotta och stannade där över natten. Då kom Herrens ord till honom: "Varför är du här, Elia?" Han sa: "Jag har gjort mitt yttersta för Herren, härskarornas Gud. Israeliterna har övergett ditt förbund, rivit ner dina altaren och dödat dina profeter med svärd. Jag är ensam kvar och nu står de efter mitt liv." Herren svarade: "Gå ut och ställ dig på berget inför Herren. Herren ska gå fram där." En stark storm som klöv berg och krossade klippor gick före Herren. Men Herren var inte i stormen. Efter stormen kom ett jordskalv. Men Herren var inte i skalvet. Efter jordskalvet kom eld. Men Herren var inte i elden. Efter elden kom ett stilla sus. När Elia hörde det gömde han ansiktet i manteln och gick ut och ställde sig vid ingången till grottan. Då ljöd en röst som sa: "Varför är du här, Elia?" Han svarade: "Jag har gjort mitt yttersta för Herren, härskarornas Gud. Israeliterna har övergett ditt förbund, rivit ner dina altaren och dödat dina profeter med svärd. Jag är ensam kvar och nu står de efter mitt liv." Herren sa till Elia: "Vänd tillbaka och ta vägen till Damaskus öken. Gå in i staden och smörj Hazael till kung över Aram. Jehu, Nimshis son, ska du smörja till kung över Israel. Och Elisha, Shafats son från Avel-Mekola, ska du smörja till profet efter dig." Låt oss nu öppna våra hjärtan mot Gud och ta emot det heliga evangeliet. Så här skriver evangelisten Johannes i det 16 kapitlet. Jesus sa: "Jag har mycket mer att säga er, men ni förmår inte att ta emot det nu. Men när han kommer, sanningens ande,
ska han vägleda er med hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv utan förkunna det han hör och låta er veta vad som kommer att ske. Han ska förhärliga mig, till mig ska han ta emot det han låter er veta. Allt vad Fadern har är mitt. Därför säger jag att det är av mig han tar emot det han ska låta er veta. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Tänk om det kunde komma någon som hade makt och kraft nog att ordna upp allt. I dessa tider av osäkerhet och otrygghet kan vi längta efter någon som bara går in och liksom fixar allt. En räddare, en frälsare, en fixare. Självklart vill vi att det ska ske under ordnade och trygga demokratiska former. Men ändå, någon som kan fixa det hela. När vi nu går mot slutet av påsktiden i kyrkans år så är det just detta ingripande, detta frälsande ingripande från Gud genom Jesus Kristus som vi påminns om och som vi firat. Redan i juletid så sjunger vi ju "Oss är en frälsare född". Det lilla barnet i Marias famn blir den som genom sin levnad, sin död och uppståndelse förändrar, förnyar och förvandlar tillvaron. Han ger oss en förnyad och en hel gemenskap med Gud och med varandra. Så har kyrkan trott och lärt ända sedan de började se mönstret och förmedla det till nya generationer och sammanhang. Frälsaren, Messias, Guds utvalde, har kommit och gjort något djupt och radikalt mitt i vår tillvaro. Gud ingriper och det börjar med oss. Men tillvaron ser ganska lik ut efter Jesus som det var före. Vi ser förtryck, vi ser orättvisa, vi ser våld och sjukdom, lidande och allt annat destruktivt som tillvaron kan innehålla. Det finns ju kvar. Ja, så är det och så kan det se ut. Det kan se ut som att inget har hänt om vi har samma förväntningar på Gud som präglade profeten Elia som vi hörde om i den gammaltestamentliga texten. Han hade väntat att Gud skulle visa sig något kraftfullt, något konkret och starkt. Stormen, jordbävningen och den förtärande elden. Men Gud fanns inte i allt detta kraftfulla och hårda, utan visade sig först i ett stilla sus. Så annorlunda mot Elias förväntan, mot de flestas förväntan. Men när Elia anar Guds närhet i det lilla och oansenliga, då, först då, kan han ta emot Guds kraft och Guds uppdrag. I det stilla och svaga, det oväntade och annorlunda låter Gud sig finnas. Därför när Gud låter Jesus lida och korsfästas i den yttersta övergivenheten och sen uppstå nästan liksom i hemlighet med bara några enkla kvinnor och män som vittnen, så är det Guds sätt att agera. Just dessa alldagliga vittnen, de har verkligen inga andliga atleter.
De väljer Gud till att vara början på något nytt. Något som kommer inifrån och nerifrån. Något som har kapacitet att förändra och förvandla både individer och samhällen. Därför kan vi faktiskt också säga, nej, det är inte likadant efter Jesus som förr. Något har radikalt förändrats genom Jesus, Guds son. Frälsaren har kommit, men nu behövs också hjälparen. Det är hjälparen Jesus nämner om för sina vänner strax innan han ska lämna dem. Hjälparen, den heliga anden som blir den kraft och inspiratör som gör att de första efterföljarna, de gick från stark rädsla till stor frimodighet. Hjälparen, den heliga anden som är en förlängning av Jesu närvaro, men på ett obegränsat sätt i tid och rum. Hjälparens uppgift är just att hjälpa oss att leva som Jesus. Att tänka och handla som han. Så att världen blir en bättre plats att bo på. Och att skapelsen kan leva i den harmoni och balans som den är tänkt för. En kollega till mig sa ofta, Guds metod är människor. Och det har fastnat hos mig. Guds metod är människor. Vi är kanske det där stilla sus som får finnas mitt i en orolig värld. Till en behövande medmänniska. Inte för att vi har svar på allt eller är för mer. Utan för att Gud vill ge oss förtroendet och uppdraget. Men också kraften genom hjälparen, den heliga anden. Gud har ett ärende in i vår tid och vårt samhälle. Ett ärende som vill förändra på så mycket inifrån. Med kärlekens kraft och ömhet. Mitt i vår oroliga tid och oskrivna framtid vill Gud ingripa. Inte med storm och jordbävning och eld. Utan med ett stilla sus. Med tröst och hopp, med omsorg och uppoffring, med liv och mod. Genom så vanliga människor som du och jag. Men kanske du tänker, jag vet inte hur. Så bra då att hjälparen finns. Att hjälparen kommer till oss. Inte för att ta över, utan för att låta oss vara de redskap vi, Gud vill använda för våra medmänniskor och för skapelsens bästa. För Guds metod är människor. Så kan vi få vara till tröst och hjälp mitt i en orolig och osäker värld. Får vara en stilla hälsning från Gud som älskar oss och möter oss där vi är och som vi är. Amen. Låt oss nu Gud till ära bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande
till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Ibland blir saker fel i våra liv. Vi gör eller säger något som blir fel eller gör det mot bättre vetande. I alla fall gör jag det. Och allt det får vi lämna till Gud i våran överlåtelsebön. Vi ber. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Drag mig till dig så får mitt hjärta ro. Amen. Så får vi fortsätta det goda samtalet med Gud i våran förbön. Vi ber. Gud, tack för att vi får komma till dig i bön, i tillit. Vi ber för vår jord och för dess ömtåliga balans och mångfald. För bevarande och läkedom ber vi. Lär oss att fördela jordens resurser rättvist åt var och en vad den behöver. Gud, vår värld behöver din hjälp. Vi behöver se hur vägen in i framtiden ska gå. Tack för att din heliga ande alltid finns mitt i världen. Hjälp oss att lyssna till andens röst och få hjälp och ledning in i framtiden. Genom allt buller, brus och oro som så lätt fyller vardagen. Vi ber också för dem av oss som inte har det vi behöver för dagen. Vi ber för dem som är på flykt undan våld, förtryck, naturkatastrofer och annat ont. Vi ber för alla de av oss som på något sätt drabbats av coronaviruset. För de av oss som är sjuka eller som sörjer någon de får ta farväl av för alltid. För alla som lever isolerade
utan möjlighet till möten. För de som saknar och längtar efter någon som vi just nu inte kan träffa. För de av oss som är rädda och känner oro. Gud, var med oss alla och bevara oss. Hjälp oss att hitta vägar där utsträckta händer når hjälpande händer. Och påminn oss också om att vad som än sker i våra liv, så är vi varje stund i dina goda, kärleksfulla händer. Vi ber för kyrkan världen över. Låt din heliga ande, denna söndag före pingst, få verka så att kyrkan blir den plats där tro och tillit kan växa i gemenskap med dig och med varandra. I Jesu namn. Amen. Så får vi tillsammans be den bön som Jesus själv lärde oss. Vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Innan vi sjunger psalmen 367 här avslutningsvis, så vill jag bara också passa på att tacka för den tid jag fått ha här i Härlanda församling. Det har inte varit någon lång tid, men ändå en väldigt fin tid för mig. Det jag däremot är lite besviken över är att jag inte har fått möjlighet att lära känna er i församlingen bättre. Tyvärr har vi ju haft de här restriktionerna. Men jag har fått lära känna arbetslag och jag har fått lära känna församlingsråd och några stycken också ur församlingen. Ett varmt tack för att jag har fått vara här under den här tiden. Så sjunger vi då psalmen 367.
Vi vill påminna om söndagens kollekt som går till Bräcke diakoni. Och swishnumret ser du här i bild just nu. Låt oss så gå i frid och tjäna Gud med glädje.